Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Tjena, välkommen in till mig. Kul att vara här, Leo. Hur trivs du i lägenheten? Jättebra. Det är nära ishallen start, så att det är ju, ja, det är bra så fan. Ja, verkligen. Du får ta oss en liten rundtur här. Ja, men då, inte så mycket att säga här egentligen i hallen. Massa jackor, skor och allting. Men här lägger man alltid nycklarna i och ja, så har man massa supergrejer, men det ska jag ta ut snart. Sen har man en LAN-kabel också som går hela vägen till PC-rätt där. Sopsorterar du? Ja, jo, men det gör jag ändå lite. Försöker göra det då och då. Ja, det är bra. Ja, sen badrum här. Ganska fint ändå, stor dusch. Tänder också. Så. Jag är ganska vanligt tror jag också egentligen. Men stor dusch i alla fall här. Så, ja. Hänger man väl kläder in där också efter att tjejen har tvättat. Vem är det som har mest grejer i badrummet, du eller tjejen? Ja, det är bara. Vill filma här fort så ser du att det är inte jag. Om man säger så. Jag har väl min tandborste där, så det är inte så mycket mer. Egentligen. Sen så ja, händer ju helt som ja, hela lägenheten egentligen. Köket också ganska bra space och ja, inte så mycket att säga egentligen. Köket har ju bara ja, laga mat här ibland köper jag. Vad brukar du laga för mat? Ja, men det är de enkla grejerna. Köp förstås ibland. Nej, det är någon gång jag har gjort det. Sen är det väl köttbullar och makaroner och korvmakaroner och sådana grejer. Får visa oss kylen. Kylen har inte handlat på ett tag. Så jag har massa såser som är kvar. Clean drinks där inne. Ja, massa smör och ja, vad som helst. Vad är grejen som du absolut måste ha i kylen? Det här klarar du inte utan. Ja, Matsson blir inte glad, men bea är gott. Så det har vi, men visst inte det på Matsson. Det var det enda. Ja, det är det egentligen. Bean tror jag är viktigast. Ja, vad härligt. Ja. Ja, det är köket. Sen har vi väl här sitter jag aldrig och käkar. Alltid framför tv nästan. Så där har vi bara familjen här ibland och grejer. Här känns det som att du spenderar mycket tid. Ja, men inte mycket nu faktiskt, precis hela tiden. Men mycket timmar på det här har det blivit i alla fall genom åren. Så det här är favoritdelen på förlängningen i alla fall. Vi pratade lite innan vi slog på kameran där om baskettröjan där. Ja, berätta historien kring den. Ja, men det är en spelare som tror nästan, alltså ingen vet egentligen som inte har så bra koll på basket. Men jag har följt han sedan när han spelade high school och college och allting. Lonzo Ball heter han, så att han är en skön spelare och en cool person, så att säga. Mm. Ja. Basket är en favoritsport? Ja, efter hockeyn är det nog det. Mm. Det tycker jag är coolt med hela auran, alltså swaggen och allting som de har, så att, ja, det är coolt. Första matchtröjan, antar jag? Ja, första året matchtröjan. Ja, nummer 10. En bra nummer. Sen här också från JVM förut. Med alla autografer och grejer. Även JVM-tröjan där, som jag inte riktigt har hängt upp än. Jag också visar den. Var den här? Ja, sagt, den här har jag inte riktigt hängt upp än, men får se vart det blir faktiskt. Någon fin plats i lägenheten? Ja, någon fin plats. Men nu, just nu så blir det stolen här. Funkar också. Sen, ja, vardagsrummet här är också mycket tid just nu. Kolla på serier och YouTube och allting med tjejen. Något, så att, ja, det där, mycket tid där. Favoritserien just nu då? Just nu kollar jag faktiskt på Paradise, den nya. Förr är ganska bra faktiskt. Men det är inte bästa jag kollar på med. Annars så har man ju många serier som man kollar om då är jag Top Boy och massa alla serier. Sovrummet. Här är ganska tråkigt, men här sover man ju bara så att... Ja, nu är det inte bäddat, men det får man ta här på efter. Är du en sån som aldrig bäddar? Nej, jag gör inte det faktiskt. Bara ta upp täcket och lägga mig och sova. Garderober här och... Ja, sen är väl sista delen egentligen är väl balkongen. Ja, bara sagt, det är balkongen här. Det som är sämst egentligen är att man inte... Att när man sitter ner så ser man inte ut där. Inte om man kan filma. Alltså det är sån där... Ja, grej, glas fast man inte ser igenom. Så det är inte så nice, men annars är det perfekt. Faktiskt. Ja, så annars är det inte så mycket mer egentligen. Spenderar du mycket tid här på sommaren? Nej, faktiskt inte. Jag måste vara det blir sagt att alltså, om det här hade varit här nere, då hade jag gjort det. För då kan man se ut på grejen. Nu är det så bara att sitta ner i en... Ja, vet inte vad egentligen. I en kub bara när man inte ser så mycket. Så att, ja. Nej, inte mycket faktiskt. Jag måste vara det. Ja, Leo, tack för rundvandringen av lägenheten. Varsågod.
Du hemkommer från JVM, har varit hemma ett tag nu. Hur, med några dagars distanser, hur upplevde du hela JVM-turneringen? Ja, kul. Det var stor turnering, såklart. Det var massa hockeygångar fans borta, såklart. Kanada, det är ju stort hockeyland, så att det var kul. Jag pratade mycket med Linus som är presschef på förbundet. Han sa att du hade extremt mycket media under turneringen. Hur upplevde du det? Ja, det var kul, såklart. Det var mycket svensk media. Jag tror det var bara en gång med tidsände på kameran bara. Men annars var det bara, jag vet inte, mycket svenska. Så det var kul ändå. Lugnt och skönt. Tråkigt slut i turneringen, såklart. Det var otroligt nära i semifinalen och sen förlust i bronsmatchen också. Hur kändes det sportsligt? Tråkigt, såklart. Men sen så, alltså, vi lirade ju bra båda matcherna. Mot Tjeckien var det mer liksom en dumt match egentligen. Det var liksom bara dumpa framför ett vaka nästan. Så att den matchen var inte skitrolig så, alltså hockeymässigt. Men sen var vi bättre i overtime där, men ett läge för dem så var det mål. Sen mot USA var det mer, då var det egentligen tvärtom, och blev det 8-7 eller till slut, så att det var det mer en liksom så här, lite mer fram tillbaka match egentligen. Hände liksom mål där, så det var den matchen var rolig alltså. Tråkig start för din egen del i turneringen, var lite sjukt där i början. Hur kändes turneringen för egen del? Okej, ändå. Men jag började bra första två matcherna, kanske inte liksom det bästa motståndet heller, men sen blev jag sjuk den dagen efter, så jag missade ju matchen mot Tjeckien tyvärr, den matchen. Sen efter det var man inte riktigt fullt liksom full del i kroppen, men det var ju bara kör ändå, så att men matchen mot Finland den var bra, så att sen var det ändå okej också resten av matchen. Du hade ju med dig EP och Milton här från Örebro. Hur var det att dela hela upplevelsen tillsammans med dem? Ja, kul. Jag bodde med Milton, så vi hängde liksom varje timme på dygnet egentligen, så att det var kul att ta med liksom folk som är nära. Hur är Milton att dela rum med? Ja, lugnt, säger inte så mycket. Trött person, tror jag. Efter träningar och så att det var bra. Det är du som får hålla låda, med andra ord. Ja, lite tror jag ändå. Nu hemma i Örebro igen, vad känner du att du kan ta med dig från JVM-turneringen när vi fortsätter SHL-spelet här hemma? Mm, men det var ju mindre ringt borta, så det blir lite mer att man får göra lite mer snabbare beslut. Så det är nog en grej som är bra att ta med sig. Just att spela på liten rink, känner du att du trivs i den miljön? Ja, men det gör jag ändå, tycker jag. Jag tycker ändå att jag tar snabba beslut på isen och är liksom så här, snabb i tänket. Så att det tror jag verkligen. Vi är inne på sista tredjedelen av SHL nu. Det börjar dra ihop sig. Ska avgöra om man tar sig till slutspel eller inte. Hur ser du på vårt läge? Det är bra läge. Det är klart, vi förlorar ju nu i lördags, men det är bara en match. Så att, bara jobba tillbaka igen så ser det bra ut. Du har haft en poängstark säsong så här långt. Hur har det känts för egen del? Och känner du att du har tagit kliv kontra förra året? Ja, men det har jag gjort verkligen. Mycket mer självförtroende i år än vad det förra året, och liksom mer vuxen i kroppen också. Så att en väldigt bra start i höstas, klart. Sen så var det lite sämre, har det gått lite sämre efter den starten, men det är inget som är liksom dåligt heller, så att jag är nöjd. Det här kommer släppas när vi spelar mot Timrå på torsdag. Vad gör du på bussresan upp till Timrå? Jag är tråkig faktiskt på bussresorna. Det är mycket musik och bara sitta ner och kolla Instagram eller Snapchat eller vad som helst egentligen. När ni kom hem fick ni också motta publikens hyllningar hemma i Bern Arena. Hur var det att uppvaktas på hemmaplan? Ja, kul, såklart. Jag var inte förberedd faktiskt på att vi skulle bli det. Så jag var lite inte med på det, men det var kul, såklart, att bli hyllad, om man säger. Var verkligen. Jag vet att du har fullspäckat schema nu för tiden, med det är mycket inför draften som kommer till sommaren. Hur ser hela den processen ut och hur många klubbar har du pratat med? Jag har inte sagt så många jag pratat med, men det är inte alla. Det är mycket, klart, många FaceTime-samtal och möten och grejer, men det är också bara kul egentligen, för att man får en liten boost också med självförtroendet från mötena. Så att, det är ändå liksom fokusera på nuläget och där det åker som gäller. När du pratar med scouter och annat folk i en av klubbarna, vad frågar de om? Nej, men det är många, alltså, mycket samma frågor nästan för alla. Mycket om vad jag gör på fritiden och om jag snackar mycket om Kristum eller vad som helst egentligen. De vill veta allt, med andra ord. Ja, allt nästan.
Du har rankats högt nu i alla draft-rankingar som har varit här senaste tiden. Går det att liksom stänga av det eller är det något som hänger med dig hela tiden? Ja, inte om det hänger med mig, men man ser ju det liksom, det gör mig. Jag får ju skicka till mig allt sånt. Så att, men det är, ja, som sagt, som jag sa innan, det är också bara kul egentligen. Men det är inte svårt för mig tycker jag, att liksom, ja, fokusera på, liksom, på nuläget och hockeyn, alltså nu då, i Örebro. Så att, ja, men det, ja, det är bara kul. Jag vet att du åker över tillsammans med familjen här till Nashville där draften går av stoppen. Hur ska det bli att uppleva hela det här spektaklet? Det ska bli kul, som sagt. Det ska bli kul. Men Simon och Elias, de började förra året och säga att det var coolt. Så att, så jag är taggad, verkligen. Många som undrar säkert, du har ett långt kontrakt med Örebro. Om du draftas tidigt, hur känner du själv? Vill du åka över och testa vingarna direkt? Eller kommer du ha lite tålamod och stanna i Örebro? Nej, jag vet inte än faktiskt. Alltså coolt att åka över och testa sen, men samtidigt så är det nog bra att vara kvar också. Ja, ett år till i alla fall och ja, liksom förbereda sig bra. Hänger lite på vilken klubb du draftas av kanske och vad de har för planer. Ja, men tror jag verkligen. Alltså, om de är ett ungt lag som liksom vill få upp spelarna fort, då kanske det blir så. Men samtidigt så ja, Örebro är ju ändå ett drömlag för mig. Så att, vi får se. Jag vet att du bor här tillsammans med tjejen. Vad betyder hon och hur skönt är det att komma hem till henne efter en dag i hallen? Ja, men Daniela betyder mycket väl som verkligen. Jag menar, det är alltså kom hem från träningen och så kommer hon hem till skolan. Då, men det är ja, perfekt timing och ja, men, ja, inte snacka hockey med tycker jag är viktigt. Liksom, ja, för alla andra som snackar med det är mycket bra, alltså, hockey liksom, egentligen. Så det är skönt att man får en liten ja, annan vibe om man säger så. Jag vet att du strax ska ner till hallen och köra ett fyspass med Mattsson. Hur mycket ligger han på dig? Nej, men mycket ändå. Alltså, han ligger på mig när jag behövs, alltså när jag slarvar. Så han är perfekt person för mig också. Så här. Men ja, nu så hade jag inte tänkt det, men det kom lite sms att jag skulle komma till honom. Så att, ja, men det är kul, tror jag. Vi som har följt dig på nära håll senaste åren har ju ändå sett att du har gjort en resa fysiskt. Mm. Är det något du känner att du har gjort själv liksom här, ja, framförallt kanske den här sommaren, att du har tagit en resa eller gjort en resa i ditt fysiska? Ja, verkligen. Jag menar, alltså, jag var inte alltså, jag var ju ganska lång förra året, okej, lång ändå, men nu är jag liksom både lång och ganska stor på isen också. Så det har hjälpt med Mats som skickade med mig där en cykel hem i somras. Så att Dan fick man köra på en del hem i Karlstad. Så att, men mycket fys var i sommar, så att det har hjälpt. Härligt, Leo. Kul att vara här och tack för titeln. Spring ner till Mattsson och fortsatt lycka till under säsongen. Tack så mycket.